Okej, och sen fortsätter äventyret. Vi är inne i kapitel 2 och dagarna rullar på precis som innan. Man liksom tar sina tre tärningar, alla tar sina tre tärningar samtidigt och slår. Och vi får se hur fort spelarna rör sig. Här, blått, blågul spelare får gå två steg. Medan grön bara får gå ett steg. Nu har jag inte koll på vilka färger som är vilka längre. Men man går vidare, chop chop. De vill upp till magiska universitet. De kan ta omvägar om de vill det. Jag har lagt fram lite schyssta såna här hållare för kort. De är kullarna allihopa, så dit går ett kort och de här två delar på ett kort, för de står på samma rätt. Och sen ser man vad som händer. Va? En jätte! Styrka, eller strid, 18, fly 13. Jättens mullrande skratt hörs när den går till anfall. För honom verkar det vara en lek, för det är det blodigt allvar. Slår man tillräckligt lågt här så får man en extra KP-skada. Men får man, har man en vinst så händer det någonting bra. Okej. Okay. Här var en till kummelgast i kullarna. Där ser man. Ja. Så genomför man det. Vi kanske ska. Vi testar faktiskt att använda en bågen här. Nu ska vi se. Det var gul och blå. De här två högra spelarna som mötte en jätte. Strid 18, fly 13. De har ju sina avståndsvapen nu, så de vill faktiskt testa att använda dem. De flyr, försöker inte fly, utan använder sina avståndsvapen istället. Använder man avståndsvapen så får man inte försöka. Nu ska vi se om det här går att läsa på kameran också. Det var inte så lätt. Här kanske, ja, vad vet jag. Det står att man ska slå 3-T6 plus avståndsvapen. Och så får man se vad som händer. Blå börjar, det kan bli ingen effekt. Eller så kan det bli plus 1 eller plus 2 i närstriden. Här blå slår, vad är det här, 13. Och har 2 i avståndsvapen. 13, 14, 15. Jajamän! Det är mellan 13 och 17, får plus 1 i närstriden. Yes, mycket bra. Gul spelare använder sin kortbåge. Gör samma sak. Slår tre tärningar. Har också plus 2. Han blir 1-1-4. Det är 6-7-8. Nej, 12 eller mindre. Ingen effekt. Men det är plus 1 i närstrid. Vem ska börja slåss? Vem ska börja slåss? Ja, men hon här med albiska kortspjutet. Det är ett mäktigare vapen än dolken som blå spelare har. Så hon får börja slåss. Hon har ju bättre chans att lyckas. Den ger plus 2 och hon har plus 2 på enhandsvapen också. Nu ska vi se. Heja, heja. Hon slår. Oh, det var nära en trist. Tänk om hon slagit trist. Då hade hon levlat. Men det här är jättemycket. 12, 17. 17 plus 2 till för enhandsvapen. 17, 18, 19. Plus 2 till. 20, 21. Plus 1 till för den här träffen med albågen. Vad blir det? 22. Den här jätten åker dit stenhårt. Och drivs bort. Om man vinner så säger den. Slå ett extra slag med en färdighet som användes i striden för chans att få flux eller levla. Så kommer det inte stå. Eller så står det inte nu. Jag har justerat. Där får flux stå inte. För det blir man bara förleda. Men slå ett extra slag för jag säger enhandsvapen då. Jag vill försöka levla enhandsvapen, säger gul, nej, jo, gul spelare. Nej, 2, 5, 6, det blev ingen levla. Typiskt. Ja, den är klar. Ska vi slå för kummelgasten? Vi gör det när vi ändrar igång. Grön spelare möter en kummelgast. 3, T6 plus uppfattningsförmåga. Uppfattningsförmågan är plus 2, står det här. Det är lika för alla karaktärer, alla äventyrer. 6, 7, 8, 9, 10 då. Ah, man ska slå minst 11. Eller så förlorar hon en magipoäng. Då förlorar hon en magipoäng som är lila. Som får läggas tillbaka till banken. Sen är det kväll. Man lägger tillbaka korten. Tjoff, underst i sina högar. Och nästa dag börjar. Man slår för förflyttning. Se hur långt man får gå. Ett steg, två steg för grön. Så nu kommer det i kapp varandra. Ett steg för båda dem, en, två för den. Då drar de ett kort tillsammans. Om de inte vill sprida ut sig liksom, för att få plocka mer kort. Wow, greve Huntingdon, kolla. En skicklig bågskytt kliver fram bakom en buske. När han får höra ditt ärende vill han hjälpa till. Slå 5-T6 för att försöka levla i avståndsvapen. Fem tärningar för att försöka levla. Nu ska vi säga, grön spelare är ju bäst i avståndsvapen. Har kanske mest nytta av att levla ett steg till. Men har också svårast att levla. Vi säger att blå får försöka levla istället. Varför det? Ja, för att det blir... Ja! Kolla! Levla! Man blir glad varje gång man levlar. Så då tar vi blå spelares karaktärsblad. Avståndsvapen.
level up. Nice. Ja, och så fortsätter man. Går vidare. In i staden kommer de så småningom. Den lägger vi tillbaka. Kan säga att de hamnar så här. Plocka kort ett där som de delar på. Här har vi en gatuförsäljare minsann. Och här har vi förföljd. Det är en fiende. Om man förlorar striden blir man även av med en fluxkristall. Eller så kan man betala en fluxkristall direkt för att slippa striden. Gatuförsäljaren säger: kom och köp stans bästa varor. Vänd upp de tre översta föremålen. Du får köpa dem för ordinarie pris. Du kan också sälja föremål till ett mindre än det angivna priset. Då tar man tre föremål och vänder upp. Vad har vi här då? Vi har läkande salva kostar ett. Vi har dagsranson kostar ett. De ger tillbaka, läkande salva ger tre kroppspoäng tillbaka. Dagsransonen ger två kroppspoäng. Stridsgissel med spik. Stridsgisslet är effektivt mot fiender som använder sköldar, men är svårt att hantera. Plus +4 om ditt färdighetsvärde är minst 4. Det här är tvåhandsvapen. Annars ingen bonus. Ja. Så kan man fundera på om man vill köpa någonting sånt. Om man har pengar för det. Eller kanske sälja saker man har för att få upp pengar. Så fortsätter det tills alla kommer till Magiska universitetet. Det tar vi i nästa video.